Jävlar du. Thank you.
Karl. Ja, god afton. Vad gör du? Jag filmar. Filmar? Är du vanha Totto? Vad säger du? Får jag ta en bild av dig? Vad tar du? Nej, kom med mig. Får du vilja lägga på tidning? Nej. Nej, absolut. Vad filmar du? Får se nu det här.